Rolla, nu kommer det hjälp. Hur fan ska ni få tagen? Han når du. Ja. Hon är bara rädd i det ändå. Ja, hon är bara rädd. Ja. Bara rädd, ja. Ja. Får ta en nackskin eller något, vet du. Nu så ja, nu får du komma ner. Kom där, så ja. Duktig kicka, så ja. Så, nu står vi fan. Jo. Ja, lilla så ja. Äntligen så. Ja, tack så hemskt. Ta din byxa. Jo, så. Jo. Det ska vara snabbt. Fan, det här gick ju jättebra. Någon dag? Jo, vad var det för någon? Jo. Så. Tack så hemskt. Det ska vara matt. Vi tackar så hemskt mycket er alltså. Ja. Så, tack så mycket. Jag blir värdelös. Perfekt. Tack.